Ja, nu är vi nere i Olofström. 1 september. Och de är uppe och flyger med helikopter här. MFK Snobben här som ska upp och flyga ring i. De är svåra att följa, de går som satan. En F22 är det på Sverige, Sverige. Nej, det har ju inte sett lite. Men du får den gratis. Han har en liten skylt efter det står modellflyg på. Nej, det är den på sjön. Hej, hej, vad det går. Är det 9,6 volt säljer den? Han flyger med nu eller? Han kastar han på skevrad. Ja, det är lite. Vad hänger den här då? Skevrad, hänger i... Så ska vi se om vi filmar en F22 här i depån. Här har vi den. Gul och blå som Sveriges modellfärg. Oj, hej ja. Hej vad det går. Det var inte lätt att hinna med att filma. Inte bra. Ja, nu har vi samlat alla modeller och flygplan här i Olofström. Tysta som möss. Den ska man kunna hovra med. Vad är det? Ja, när man ser på nätet en del de här filmerna så ni kommer med sådana. Man lyckas hovra med en så är det bara att det funkar lite grann. Det är bara att det funkar lite grann.
Jag sa igen, var 17 var det? Det var, men man landar inte på det sättet, så du har ändå lite på att man landar så du kommer. Och då uppe i Arvika, de har haft en träff nu som jag sa några bilder på. Fan, men det var den. Du kan ju ha trebenställda på. Ja, men det var ju en som stod hårva, så sen var det ju en som var framme och fullan så i stabben. Så var det tre. Det är sannolikt dåligt för den. Ja, så. Ja, visst. Ja, de är ju utrymme. Ja, jag har en del. Ja, sen finns det en del som tycker det sköj när det väsnas. Ja, det är nu en riktig sommarvärme ju. Det kommer skit imorgon. Ja. Det gäller att njuta idag. Ja, det blir varmt. Nu fick du oss att vi kommer fram. Fått igång sin 330 här.